Dagarna du minns. Jag vill veta vem som sköt Heidelberger. Snutjävel. En tuff advokat. God dagarna. God dagarna. Ursäkta att jag är sen på dagarna. Jag ska förklara lagarna. För åklagarna. Hela dagarna. På desperat jakt efter sanningen. Romantik. Hon vet någonting, men var är hon? Hon har varit borta 14 dagarna. Dagarna. Vi får jaga henne hela dagarna. Vi får söka bland konferensdeltagarna, egenföretagarna och i hästhagarna. Men där. Och dagarna. Action. Jobbigt mycket romantik. Jag sitter framför datorn allt mer. Du har rätt. Vi borde åka på en charterresa du och jag. Hur länge då? Charterresa. För dagarna. Dagarna. Ett slut som avslöjas redan i trailern. Det här blir en av dina sista dagarna. Jag ska underrätta avtagarna. Vad är det du har på magarna? Jag sa att du aldrig skulle ta mig levande. Dagarna du minns. Premiär på juldagarna.